Hallå alla glada denna regniga dag. Regna, regniga natt. Ja, jag försökte sjunga men det gick inte så bra. Men hur som helst så, vad vill jag nu då? Nej, jag vill bara tacka alla följare som har välkomnat mig tillbaka efter en veckas uppehåll. Jag vill tacka så hemskt mycket från djupet av mitt hjärta till alla följare, oavsett om det är min kanal eller andra kanaler. Alltid lika trevligt att få ett sånt bemötande och välkomnande. Det värmer verkligen i hjärtat, ska jag säga. Och nu får jag försöka sköta mig och hålla mig på mattan och tänka på vad jag säger i mina videor. För att nu har jag en varning och blir det fler så kan otur så bryker kanalen. Och det vill jag inte. Så att jag får hålla igen gluggen lite grann och tänka mig för. Men jag vill bara tacka er allihopa för vänligheten och det bemötande jag har fått. Det är så otroligt värmande och så skönt. Så att, ja, det känns väldigt bra. Och så får vi ta det lite lugnt och ha trevligt tillsammans. Jag har lagt ut en massa videor idag nu som jag hade lagt upp innan då, eller jag spelat in innan. Så att, ja, det var detta jag ville säga bara. Jag bugar återigen och tackar så hemskt mycket och varmt välkomna till min kanal igen, så att säga. Så ses vi och håller vi på och har kontakten. Tjingling!